Niklas Ekberg med ett stort leende på läpparna här. Den där straffen, vad tänkte du? Allt för mycket. Nej, men det gick jäkligt lång tid innan jag fick slå den. Så att, jag kommer inte riktigt ihåg vad jag tänkte. Det gick många tankar genom huvudet där. Men det var bara att försöka hålla sig cool, lugn och göra precis som man gör på träning och på match liksom innan. Att, situationen är inte annorlunda. Det är jag mot målvakten. Och sen när de började skandera Sverige så tänkte jag bara att bollen ska in i mål så vi ska till Rio. Hade du bestämt dig redan var du skulle lägga den eller hann du fundera fram och tillbaka under tiden? Nej, jag hade faktiskt inte bestämt mig. Jag har ganska bra koll på honom. Jag har skjutit många straffar på honom innan. Så att, jag tänkte att jag fintar en gång så tittar vi lite. Sen så får vi se vad jag ska dra dit den. Så blev det ner till höger för målvakten. Lukas Nilsson sa att han var ganska glad att han brände straffen innan. Att det var du som fick ansvaret. Mm. Vad säger du? Är det lite rutin också att man klarar de här situationerna? Lite har det väl med det att göra, men jag gillar att vara i avgörande situationer och vill vara med i hetluften så mycket det går. Och det går väl inte vara mer i hetluften än idag, så att, nej, det var, jag tyckte det var en jäkligt god situation. Det var bara in och köra precis som vanligt och inte tänka för mycket, det är klyschigt att säga det, men så var det. Och vägen fram till straffen var ju också väldigt dramatisk och spännande. Hur upplevde man det på planen? Nej, det var mycket turbulent där. Det var en tvåa som blev utdelad i efterhand och ja, lite sådana saker. Men jag hade rätt gött. Jag kunde stå på planen och hålla i bollen och bara intypa momentum och bara njuta. Och när Jonas Kjellman fick en boll i ansiktet, fick hjärnskakning, tvingades utgå, så blev det också en lite annan matchbild efter det. Hur kände du där? Nej, det är klart. Det tar ju oftast lite tid när man ska få in en ny där på positionen. Kjell har gjort det fantastiskt bra innan i matchen. Så kommer, jag tror det är Stenbecken som får komma in på den positionen och gör det fantastiskt bra. Så det är inte lätt att komma in och börja kriga mot Agina Gallo och dem på linjen direkt. Utan han går in och gör det stabilt och bra. Och det visar att vi är ett fantastiskt starkt lag. På EM fick ni hjälp av Spanien genom att de slog Ryssland och skickade er till OS-kvalet. Nu slår ni ut Spanien. Ja, det är lite komiskt hur det kan bli, men nu spelar vi i alla fall mot varandra när vi slår ut varandra, så det var väl positivt. Och nu är det OS i sommar. Senast det var så tog ni OS-silver i London, du blev skyttekung. Hur toppar man det? Toppar med att upprepa igen. Kanske en guldmedalj. Nej, det blir spännande. Det är OS, en rolig turnering. Det är så mycket mer än bara själva sporten som är där. Liksom. Det är allt runt omkring också. Så det gäller att insupa momentum där och bara njuta av det. Liksom. Så att, nej, det ska bli skoj. Få lite kul. Stort grattis. Tack så jättemycket.